veteranen. Ett gäng ungdomar mest på skoj och det blir allvar och det slutar kanske med förskräckelse. Svaret får ni nästa söndag då vi visar de spänningslystna på eftermiddagen. Take it. There's $300 or $400 up there. Just take it and get out. Look, that's all we've got here. Oh, they don't want money, don't you? Monica, will you let me handle it? Look, I don't want anybody hurt. Just tell us what you want. We'll cooperate. The kid, they want the kid. Monica! They were chasing him. I knew it was going to come. Oh, darling, it's all right. Lock her in the closet. It's going to be all right. Mommy's you want the whole neighborhood sticking their neck in here? Will you lock her in the closet? I always do this to you someday, Rock. I always do. You want to argue about that right now? Did it. Will you lock her in the closet? She's getting hysterical. Lock her in the closet. They finally did it. They finally did it. I knew it was coming. I knew what happened. I knew it. Go. Hey, what goes? Ja. Som vanligt var det mycket klipp, mycket filmer nästa vecka och jag återkommer nästa vecka med ett nytt program med nya fräscha klipp ur kommande filmer. Tills dess håll till godo med följande härliga rullar. Lördagsfilmer på femman. Deckarhistoria blir verklighet när Michael Caine och Mickey Rooney dyker upp i Det kom en vitklädd man klockan fem. Jack tar ett fabriksjobb och blir inte populär när alla går i strejk utom han i I'm All Right Jack klockan 7. Renegade-mannen Lorenzo Lamas som vi inte är vana att se honom missar inte breakdance-filmen Body Rock klockan 9. Enligt polisen slängde Jacks hustru deras son i floden innan hon begick självmord. Men Jack vägrar att ge upp hoppet om att pojken är vid liv. Deadly Deception klockan 11. Och det här är lördagens filmer på femman. Klockan 5, Det kom en vitklädd man. Klockan 7, I'm All Right Jack. Klockan 9, Body Rock. Och klockan 11, Deadly Deception. Film ska ses på femman. Strax börjar kvällens långfilm. Ja, återigen varmt välkomna till våra nyby här på femman. Och jag är tillbaka i sommarvärmen, det är augusti nu och ni sitter inne på kvällen och ser detta. Kanske känns lite konstigt men det är helt okej. Vi ska få se en väldigt bra film ikväll som alltid på femman. Vi ska få se Welcome Mr. Chance med Pete Sellers och Shirley MacLaine i huvudrollerna. I regi av Hal Ashby, en man som gick ur tiden för ett antal år sedan. Filmen handlar om en trädgårdsmästare, Pete Sellers. Han lever helt för sin trädgård och för att titta på tv och trycka på fjärrkontrollen. Men så dör husbonden och han blir utkastad på gatan rent ut sagt. Och genom att han är så hemlighetsfull och så mystisk och lever genom tv-termer så blir han faktiskt till och med presidentens rådgivare. Och banne mig om inte han till och med kan bli nästa president. Ja, inga jämförelser med Clinton på något sätt men så här kan det gå till i USA i alla fall. Filmen bygger på en bok som heter Finnas till, en mycket bra bok som jag rekommenderar. Filmen innehåller andra bra skådespelare förutom Seller som vi ju sett i Rosa Panter-filmen här. Så har vi också Melvin Douglas, en skådespelare som nu är död, som var jättefin. Richard Dysart som många känner igen från Lagens Änglar. Och Jack Warden som vi har sett i Presidio och September här på femman tidigare. Och Hal Ashby, den fina regissör som har gjort och gett oss filmer som 8 Millions Way to Die. Och inte minst Landlord som ju har gått upp femman förut som är hans debutfilm. Men ikväll ser vi nu Finnas till, det vill säga Welcome Mr. Chance.